Charging Lion, det är min absoluta favorit tror jag, ur Soma Move som jag älskar. Här kommer vi vara i Lion's Pose som vi kallar det, med starka händer ner i mattan, böjda ben och svaj i höften. Och sen tar jag som ett ljudlöst lejonlikt hopp fram till händerna, skjuter upp, ner, hoppa bak, fram och upp och bak och fram. Den där kommer få upp din puls, den kommer få styrka i överkroppen, lite svaj i benen. Och liksom gör den som om du vore med lite attack. Så blir det en superskön, grym träning från Soma Move.